I den här instruktionsfilmen så ska jag förklara vikten av att hålla sin egen profil uppdaterad och även gå in i och visa hur man gör det och vilka funktioner som finns. Men grunden i Invoner One är ett dualistiskt perspektiv. Bolagen bjuder in dig antingen som medlem att vara med i arbetsgrupper eller mötesgrupper. Och då är det viktigt givetvis att du har en profil som är uppdaterad så att bolaget når dig. Det här brukar vara ett mindre problem för att man sitter så pass nära bolaget. Är man däremot aktieägare i ett eller flera portföljbolag så kan det vara problem för bolaget att nå alla aktieägarna, speciellt de som är lite längre ner i captablen. Och då är det viktigt att man håller sin profil uppdaterad så att bolaget har rätt kontaktvägar. Och det funkar så i Invoner One att om man uppdaterar sin profil så kommer de nya kontaktuppgifterna att få direkt genomslag i alla aktieböcker där man är registrerad. Vi ska titta lite kort på det. Här har vi en testanvändare som heter Anders Andersson. När vi klickar här på Anders Andersson så får vi upp min profil, vi får upp hans privata adressbok, notifieringsinställningar och det är också här man loggar ut. Det är alltid trevligt om man lägger in en profilbild vilken visas för de som tittar på en i plattformen. Tittar vi på min profil så har vi då som sagt först och främst så har vi då en profilbild som man kan lägga till eller ändra. Man har lite allmän information. Man kan lägga in om man har registrerat in med personnummer. I det här fallet har vi inte registrerat profilen med personnummer. Då är det en testanvändare. Och ett telefonnummer som då bolaget eller den som man arbetar med kan nå en på. Här kan man lägga in en eller flera e-postadresser. Lägger man till exempel in 2 e-postadresser här så har man en primär adress, en förvald adress som alltid används. Och då kan man välja vilken e-postadress som kopplas till respektive bolag. Är man engagerad i flera bolag så kan man då välja vilken e-postadress just det bolaget ska kontakta en på. Och det kan ju vara intressant om man till exempel har någon som hjälper till att sköta ens portfölj. Då kan man välja att låta administratören eller sekreteraren få ta del utav kallelserna. Och sen så kan man lägga in sina kontaktuppgifter om det är någonting som ska skickas ut postledes till en. Och man väljer om visningsspråket ska vara på svenska eller då på engelska i plattformen. Och det kan man då också snabbt som snabbval välja här om man vill skifta. Om man vill ha menyer etc. på engelska istället för svenska. Det är viktigt att man håller sina uppgifter uppdaterade. Är man till exempel aktieägare i flera olika portföljbolag så kan det vara väldigt, väldigt svårt för portföljbolagen att hålla de här uppgifterna uppdaterade själv. Det är en av de uppgifterna som vi lägger mycket kraft i att säkerställa att man som användare i plattformen kan säkerställa att bolagen har korrekta uppgifter när man vill kontakta. Så att lägg lite arbete på detta, säkerställ att bolagen når dig inför till exempel inbjudan till emissioner och inbjudan till bolagsstämmor.